någon sån här grej att ni står och typ så här spinnar och twistar med grejen och så bara att man ska dricka på jobbet, det kan jag inte rekommendera. Sen du vill, du kan testa mig. Säg en drink, vilken drink som helst, så länge som det är en screwdriver. Okej, Metropolitan. Det är vodka. Kan jag få hålla i den? Nice. Jag är ju faktiskt rätt van vid att hantera såna här stora saker. De tyckte ju, de är ju sexfixerade och tyckte det var en penisförlängare, jag menar. Inte alls. Jag förstår inte ens vart de får det ifrån. Hej, här är jag. Hur känns det? Grattis! Jag sa ju att det skulle gå jättebra ju. Och jag personligen tycker, pass på vad de säger. Fortsätt på engelska, bli en internationell stjärna. Ja, och glöm inte bort mig när du är det. Nej, du ska inte. Ja, jag behöver en lägenhet. Okej. Vad gör ni för något bortsett från att beatboxa? Vi dansar. Dans.